Preliminär överenskommelse på plats mellan USA och Iran och idag är sista dagen att rapportera första kvartalet. Sivers siffror har kommit. Välkomna till Börsfrukost. Det är den 29 maj och Gabriel Mellqvist sitter bredvid mig. Dagens stora snackis är Sivers. Där ser vi en förlust som ökar. Vi ska gå dit alldeles strax. Men jag vill prata om att vi nu ser uppgifter om att den här vapenvilan förlängs med 60 dagar. Det finns likheter här. Båda två är ungefär som man är van. Sivers så är det ju dåligt bakåt, bra framåt. Vapenvilan, hur många gånger har vi inte sett en artikel i Axios, amerikansk publikation, som pratar om fred. Ingenting är bestämt, ingenting är underskrivet, men det fick marknaden att nå nya rekordnivåer. Och oljan faller tillbaka. Vi ser VTI under $90 per fat. Vi ser Brent på $91. Ja, det här är väldigt intressant. Mycket av de farhågor vi pratat om när krisen började, till exempel flygbränsletillgång, har inte riktigt blivit så illa som vi har trott. Och nu har marknaden tagit ett väldigt positivt take också på olja och energi. Bra för oss som oroar oss för inflation, bra för konjunkturen också förstås. Och bra för börsen. Om vi tittar på börserna i Asien så ser vi ju nya lyft där. Jag tänker kanske framförallt på sydkoreanska Kospi som lyfter närmare 3%. Sydkoreanska Kospi förblir en överraskningsmaskin som alltid tar oss till nya nivåer. Väldigt fascinerande. Den här gången var det ju ett nytt bolag som rusade allra mest. LG Electronics sticker ut med nästan 30% på dels ett nytt avtal med Google, dels spekuleras det om någon form av samarbete med Nvidia efter rapporter om ett möte mellan bolagens toppar. Och vi såg ju väldigt stora rörelser på Wall Street även igår. Jag tänker att vi återkommer dit om en liten stund för jag vill prata om Sivers Semiconductors. Siffrorna är här. Nettoomsättningen faller 22% och förlusten den ökar. Ja, så är det ju. Justerat ebitda försämras från 6 till 13,8. Det här är ett bolag som består av två delar, Wireless och Photonics, där man pratar mest om Photonics lasrar, ett bolag man har köpt i Skottland nyligen. Det där framtidsförhoppningarna finns. Tyvärr sjunker också försäljningen i det området. Man skyller på nedgången är särskilt gjord i Nordamerika. Man skyller till förseningar på grund av nedstängda myndigheter. Men kom ihåg, det här är ju en galen raketaktie som helt handlar om förhoppningar och det framåtblickande, inte det bakåtblickande. Men det bakåtblickande är sämre. Det blir sämre, försäljningen är sämre, förlusten är större och till och med Redeyes prognoser underträffas. Det finns ett par uppdragsanalyser ute på stan. Så dåligt på alla punkter är det som är verkliga siffror. Och även framåtblickande, om man pratar om nästa kvartal så pratar man väl också om att den här nedstängningen i USA även kan påverka det andra kvartalet. Men om vi då tittar på pipelinen, om vi tittar mot det framtida, där växer man med 77%. Ja, det är ju inget riktigt mått får vi komma ihåg. Pipeline är ju framtida möjligheter. De illustreras på den här bilden. Och framtidsplanerna, det här är ju ungefär vad man hade kunnat vänta av rapporten. Man har ju problem, man har kassaflödesproblem, man har en kassa som inte kommer räcka så länge. Man har å andra sidan en hög aktiekurs, du har tagit in pengar i en emission, du kan göra det igen. På grund av den här pipelinen, drömmen om större affärer framgent. Det är ett lite underligt resultat, eller det är ett litet underligt mått i en rapport att prata om pipeline, tycker jag. Svårt att analysera, men optimisterna kan ju läsa in ett positivt take i det framåtblickande. Pessimisterna kan peka på att siffrorna bakåt är dåliga. Nej, men, och vi har ju sökt bolaget som inte vill ställa upp på en intervju. Istället så får vi höra lite från telefonkonferensen som avslutades nyss. VD Vikram Vatulya, han förklarade då just hur de ser på den här opportunity pipelinen under telefonkonferensen. At the end of 2025, our opportunity pipeline grew to $453 million from $276 million at the end of 2024. That was a 64% increase over 12 months. And in the last 5 months, this has additionally grown by 77% to just shy of $800 million. Det där är lite då av hans förklaring på hur man ska se på den här opportunity pipelinen. Men då, hur ska vi se på den finansiella ställningen? Nej, men den finansiella ställningen är ju problematisk och
Om då alla de här möjligheterna blir verklighet så kan man ju fråga sig om det här lilla företaget har kapacitet att skala upp produktion. Men å andra sidan, om order visar sig verkligen bli inkommande och riktiga så tror jag man har alla möjligheter att ta in ny finansiering. Just nu ser det inte bra ut finansiellt produktionskapacitetsmässigt skulle jag säga. Men det finns ju fortfarande ett positivt take. Det är svårt att förutsäga vart aktien ska ta vägen på det här eftersom det på något sätt förstärker tidigare dynamik. Möjligen kan jag tycka att den sammanhängande bilden där ute har blivit betydligt mer negativ. Det ser ut som att Sivers kommer att öppna ner 16%. Vi har en fördröjning där vi har inga avslut i den aktien. Det här är en aktie som har varit Europas mest omsatta aktie här under våren. Så det gissar mig att det är stor handel där idag. Stockholmsbörsen då handlas runt nollan och då Sivers ser ut att falla 15%. Vi har Octave i toppen tillsammans med Saab och Industrivärden. Vi ser AstraZeneca upp ungefär 0,5%, Gabriel. Ja, 0,5%. Man har fått ett FDA-godkännande för en forskningsstudie som rör cancer i blåsan. Det är alltid svårt att värdera den här typen av godkännande för en jätte som Astra, men den här typen av cancer ingår i ett väldigt viktigt segment för det. Liksom en blockbuster-del av Astra. Så försiktigt positivt och en aktie att hålla koll på. BRF, där har man förvärvat ett bolag i USA med en årlig omsättning på ungefär 460 miljoner kronor och god lönsamhet. Det här kanske inte är ett transformativt förvärv för BRF, men vi ser att aktien är upp 0,5%. Signaturförvärv för BRF får man säga. Det är precis i linje med vad man brukar göra. Det är ett par butiker i Florida med ventilationsprylar för händige och hantverkare. Ligger liksom i linje med det här bolagets ständiga förvärvande. Upsales, där ser vi att aktien faller över 9%. Där har grundare och avgående vd sålt större delen av sitt innehav i bolaget motsvarande 30% av Upsales via en placing. Köpare var då blivande vd och institutionella investerare. Men priset framgår inte här. Vi ser Getinge handlas ner lite grann. Även Elekta är svagt ner. Där har man fått sänkt rekommendation och sänkta riktkurser efter gårdagens rapport. Och Anoto, lilla bolaget, rusar över 18%. De har också kommit med rapport. Idag är sista dagen som man kan rapportera första kvartalet. Aktien har ju rusat senaste veckan. Här visar man ökad omsättning. Samtidigt så minskar man förlusten här från 13 till 9 miljoner kronor. Ja, det är en spännande samling bolag som rapporterar den sista handelsdagen i maj och sista möjliga dag. Vi har ju faktiskt havererade Intellego bland rapportörerna i eftermiddag klockan 18 också. Anoto har ju blivit en späckaktie i spåren av Sivers. Jag vet inte hur viktiga de här siffrorna är, men det är ju fascinerande hur marknaden beter sig just nu i jakten på nästa raket. Vem som helst kan bli en sådan, verkar det som. Och nu har vi fått första avsluten i Sivers. Aktien handlas ner runt 7-8% här i den inledande handeln. Ganska lindrigt får vi säga. Kom ihåg att det kan gå åt vilket håll som helst beroende på vilken crowd. Det är inte omöjligt att svenska skeptiker, tonen på X, tonen i vår branschkollega Dagens Industri är ju liksom väldigt negativ. Det ryktas om en ny Blankera-rapport i London rörande det här bolaget. Inte omöjligt att amerikansk handel gör ett annat take på den här aktien senare i eftermiddag, men en initial nedgång får vi väl säga ligger i stämningsläget för det här i den här väldigt svaga rapporten. Ja, nej, men och om man tittar på hur flödena har varit, så även om aktien handlas väldigt, väldigt intensivt, så ser man ju att det är mycket amerikanska investerare som går in här, medan svenska investerare, större investerare ska vi säga, framförallt står som nettosäljare, även om det hela tiden kommer in nya ägare. Avanza nettosäljare, de institutionella ägarna som tidigare var aktiva i bolaget, till exempel Achilles, har ju sålt ut sig för länge sedan. Nu kanske det var ett specialfall med ekonomiska problem i det bolaget, men många har sålt ut tidigt i det här rallyt som fortsatt, tror jag, mer än vad någon hade kunnat hoppats på. Det här är ju verkligen en märkeshändelse på svensk finansmarknad. Ett historiskt och galet liksom uppställ i en aktie som förvisso
kan sitta på en otroligt intressant teknik. Och det är ju det framtidsmöjligheterna i den här tekniken som bolaget trycker på i telekonferensen också. Ja, men exakt. VD Vikram Vatulya som ju alltså inte kunde ställa upp på en intervju. Vi har sökt honom och bolaget. De vill inte ställa upp på intervjuer, de vill inte ställa upp i något svenskt media. Det här är ju också signifikativt. Mitt i en kraftig kursrusning så väljer man att inte prata med media. Man klagar över negativ rapportering och tackar nej konsekvent, trots att det vore högst rimligt att stå till förfogande och svara på frågor. Ja, vi har även sökt ordförande, andra företrädare för bolaget. Men så att det vi då har är att vi hade möjlighet att lyssna in på telekonferensen, och det Vikram Vatulya pratar om där är ju då att man gynnas av 3 supercykler samtidigt. We are in the middle of 3 super cycles lining up on top of one another. These are secular trends that override traditional semiconductor industry cycles. AI factories, space and SATCOM, and modern warfare are all trillion-dollar economies. And they are having tremendous market segment momentum. And you can see that by the amount of shareholder interest and investment into either private companies, pre-revenue companies, public companies, large revenue companies. Ja, men det är en intressant vision förstås. De här trenderna är ju verkliga. Hur välpositionerat Sivers är för att slå mynt av dem återstår att se. Förhoppningen har inte blivit motbevisad i den här rapporten. Det är ett bolag som kämpar med lönsamheten. Man lovar också, man pratar att man är inne i en andra fas av en strukturell transformation där visibiliteten och marginalexpansionen och bättre intäkter ligger framför oss. Vi från pressens sida får ju verkligen önska att visibiliteten och transparensen ökar. Det här är ju ett problem. Du kan ursäkta problemet med att man har vuxit snabbt och att man är ung. Jag tycker fortfarande att det finns många frågetecken. Intressant att nedgången verkar minskas något i handeln nu. Ja, nej, men nu är ju aktien ner 3% och jag kan tänka mig att det här är en vild handel som kommer att pågå, som du också är inne på, under hela dagen. Jag vill prata lite om vi ska prata framtid och nya möjligheter, nya cykler. AI-bolaget Anthropic, där har man ju tagit in $65 miljarder i en ny finansieringsrunda och värderas nu till motsvarande 8 900 miljarder kronor. Och så går man om OpenAI, konkurrenten. Man har mer än dubblat värderingen sedan i februari. Tecken i tiden, det är tack vare det här som Sivers aktie kan bete sig som den gör. Vi är ju i en tid med stora rörelser. Vi pratade om LG tidigare. Flera signifikanta rörelser hände ju på Wall Street igår också exempelvis. Ja, men verkligen. Vi såg Dell lyfta 40% i efterhanden. Där rapporterade man ju det snabbaste intäktstillväxten sedan de kom tillbaka till börsen 2018. Överträffar analytikernas förväntningar på både försäljning och vinst. Till exempel. Justerar upp prognoserna framförallt framåt. Stor AI-raket förstås. Ska vi lämna Snowflake också? Förstås också AI-kopplat. Det är en spelare inom molntjänster, hjälper företag att lagra och analysera sin data. Intäkterna stiger otroligt mycket. Här är det ju inte förväntningar. Här är det ju intäkter som ökar 34%. Och det här är bolagets starkaste tillväxt någonsin. Aktien rusade 36% i efterhand. Ska vi också prata om SpaceX, tänker jag. Inte på börsen än, men det här räknar vi ju med kommer bli den största noteringen någonsin. Men samtidigt, det här sänker man ju då värderingen inför med $200 miljarder. Vi spekulerade i 2 trillions, alltså 2000 miljarder dollars värdering i börslunch igår. Och nu verkar den snarare landa på 1,8 eller 1800 miljarder dollar. Så helt klart en nedjustering. Kanske finns det någon slags gräns över hur långt förhoppningarna kan trycka upp vissa värderingar. Det är ändå en skyhög värdering, får vi komma ihåg. Men man kan ju fråga sig vad det gör med flöden, vad det gör med bolag som Sivers när de här verkligt stora AI-spelarna kommer till börsen. Någonstans kan man ju undra ifall pengarna kan leta sig till de här jättenoteringarna ut ur mer spekulativt lagda mindre bolag. Det ska bli väldigt intressant att följa. Ja, det här kommer vi ju att fortsätta följa. Vi kommer också fortsätta följa börsen som är svagt upp. Noterar Sivers ner 4%. Anoto rusar upp 13%.
och så ser vi då till exempel Upsales ner ungefär 12%. Så att en hel del rörelser att hålla koll på under dagen. Stort tack Gabriel Mellqvist för att du var med denna morgon. Stort tack, vi ses 11.45 i Börslunch. Det här var en produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand.